Hej! Välkommen till Samhällskunskap 1 och 2 med mig P.O. Särnhammar för dig på Himmelstalunds utbildningscentrum. Idag blir det fortsättning på Så styrs Sverige. Del 2. Val och partier. Vi har precis pratat om grundlagarna, men nu går vi in på val och partier. På bilden ser vi hur det kan se ut på en vallokal. Jag var med i EU-valet 2019 som valförrättare och vi var på ett dagis och det kan vara en sån plats. Det här ser kanske ut att vara en skola. Där man sätter upp de här skärmarna då som valförrättare och gör i ordning i lokalen så att den blir rätt ur alla de aspekter man ska tänka på då. Till exempel att vi i Sverige har något som, och det kommer jag gå igenom senare när vi pratar om demokrati, att vi har valhemlighet så att var och en får sitta eller stå bakom sitt bås. Det finns också handikappanpassade bås då för rullstolsbundna till exempel. Där får man vara bakom sitt bås och göra valet i hemlighet då. Valhemligheten är viktig. Så att man är opåverkad och gör ett eget personligt ställningstagande. Den här lille pojken som det ser ut att vara. Han är ju med sin mamma kanske. Och det får vara okej. Han är ju inte röstberättigad. Och vi tror kanske inte heller att han påverkar sin mamma. Nu ska du göra någonting som jag inte gör på den här genomgången. Men du ska se valfilmen. Och den här länken finns på PowerPointen och den leder till en YouTube-sida. Vi ska se lite hur det ser ut så att du också hittar den. Jag tänker mig att du får googla fram den. Den här. Ja, den här filmen handlar om val och förklarar av hur man röstar. Då ska vi se här om vi kan hitta lite ledtrådar till vad den heter. Valmyndighetens film om allmänna val i Sverige. Googla på det på YouTube och eller på Google och hitta den och titta på den. Det är lite drygt 5 minuter. Då får ni se sammanfattningsvis bara då, lite enkelt. Hur den svenska demokratin fungerar, hur man tänker kring olika saker, vilka val det är. Så var uppmärksam på det. Vilka val är det vi har var fjärde år? Det visar sig att det är val till riksdagen och till landstingsfullmäktige och kommunfullmäktige som man säger då. Riksdagen fattar vi alla vad det är. Landstingsfullmäktige, det är ju landstingen. Och de är styrda precis som Sverige då med en stor sal med människor. Och det kallas landstingsfullmäktige precis som riksdagen full med 349 ledamöter så är landstingen då, eller regionerna som vi kallar det idag då, Region Östergötland till exempel, styrs av politiker. Och så finns det en regionstyrelse som motsvarar regeringen och så finns det en kommunstyrelse som motsvarar också regeringen och så en kommunfullmäktige som ni ser här som också motsvarar riksdagen då med många människor som röstar. Dit väljer man först och sen så bildas utifrån hur det ser ut i riksdagen. Kommunfullmäktige och landstingsfullmäktige så bildas ju då en styrelse, en regering. Sen har vi också val till EU. Så de fyra olika valen har vi. Och så är det lite mer om vem som får rösta och hur det går till. Och så kommer vi få se sen då hur i vallokalen hur det ser ut med valblanketter och annat. Och lite olika färger. Lägg gärna färgerna på minnet. Det visar sig att riksdagen har gula lappar, landstinget har blå och kommunen vita, liksom EU-parlamentet har. Valet till EU-parlamentet har vita då. Så vi väljer
våra representanter till EUs stora riksdag då också. Mer om det mycket senare. Då så, kan du pausa den här genomgången och titta på filmen? Okej. Då säger vi att du har tittat på filmen och är tillbaka. Och vi kör vidare. Ja, politiker väljs in i riksdagen från hela landet. Och hela landet uppdelat i 29 små bitar. De kallas valkretsar. Och de sammanfaller ofta med länsgränserna. Så vi ska kika lite på val.se som är Valmyndighetens hemsida. Se om den dyker upp här. Så ser den ut. Och här kan vi se lite hur det har gått i valen genom åren. Och i bästa fall hittar jag rätt. Och valresultatet 2018. Valrepresentationen 2018. Vi tittar lite på det här då. Det var ju senaste valet då. Och nästa val. Det är 4 år emellan, så blir det 2018 plus 4 blir 2022. Har vi nästa val där du kommer rösta, kanske för första gången i ett riksdagsval, kommunval och regionsval. 3 val i 1. Så här såg det ut i valet 2018 och det mörka är valet 2014. Och lite, så man kan få en liten jämförelse då. Man kan se till exempel att om jag frågar vad är det största partiet i riksdagen, ser du att det är S, Socialdemokraterna. Det andra största partiet är Moderaterna med avrundat heltal 20% då, mot Socialdemokraternas avrundat heltal 28% i riksdagen. Och tredje största partiet är Sverigedemokraterna på avrundat heltal 18%. Sen kommer alla andra partier under 10%. Och minst men ändå med i riksdagen är Miljöpartiet på 4,4%. Utanför är FI med 0,46%. Därför vi har, ja. Och varför är det känsligt med just 4%? Jo, du kanske har hört talas om 4%-spärren. Det betyder att inget parti som har under 4% kommer in i riksdagen. Och du ser att FI hade 2014 närmare eller runt 3%. Och det hjälpte dem inte, utan man måste över 4 för att komma in. Så här ser det ut sammanvägt över hela landet, att läget ligger så här, ungefär så fördelade sig sen då i riksdagen, att man får ett antal riksdagsplatser i förhållande till hur många procent man har fått i valet. Det finns mycket att titta på här. Till exempel tänkte vi kan titta lite på Östergötlands län. Hur har man röstat i Östergötland? Ja, kanske något fler sossar, lite fler moderater. Och sen lite färre av de andra då. Vi kan titta på hur Norrköping ser ut. Ja, ungefär likadant som hela Östergötland. Stora drag. Vi kan titta lite på, ja, till exempel norra valkretsen i Norrköping. För här är ju till slut alla små valdistrikt med i den stora valkretsen som är Östergötland. Och kanske känner igen någon plats här. City. Hur kan det se ut där? Ja, lite fler sossar tydligen. Och väldigt mycket färre SD och moderater. Man kan se hur bostadsområden är. Hur man bor påverkar hur man röstar. Och det kanske är ekonomin bakom som gör att man bor på en viss plats. Och sen att man röstar då.
Så något som jag tycker är ganska tydligt är om vi tittar på Norrköping, då kanske söder är lite mer spännande. Ha Guldringen till exempel då. Och Hageby centrum, hur ser det ut där? Ja, det är mycket hyresrätter där. Och det påverkar att det blir mycket sossar som hamnar, ja, mycket, mycket personer med kanske lite svagare ekonomi. Och då tenderar man kanske att rösta på sossarna som vill fördela ekonomin lite mer. Men det finns också en hel del SD. Hageby centrum, kanske ungefär likadant, men till och med ännu mer lite socialdemokrater, nästan hälften. Men också starkt SD. Tittar vi på klassiska bruksorter så borde vi kunna se, tänker jag då, en hel del sossar kanske. Och nej, men ta Östergötlands län, ta en typisk bruksort. Ja. Motala med mycket fabriker och grejer. Ja, men rätt mycket sossar. De har ändå fallit från typ 40% ner till 33 avrundat i heltal. Och man vet ju att sossarna tappar till moderater och sverigedemokrater faktiskt. Det kan man se, och tittar man här på tappet så är det ju rätt likt då. Alltså höjningen på SD motsvarar lite sänkningen på sossarna, men så har Moderaterna ökat lite med. Men också andra partier har påverkats. Men man brukar säga i undersökningar då att man kan se att just den här, så att säga, väljarflykten från S tenderar gå mot moderater och sverigedemokrater. Kanske är det flyktingpolitiken som spökar här, resonerar många. Vi kan titta på, nu har vi hittat, titta på ett så kallat rikemansområde kanske. Norrköping, och så tittar vi på södra där, och så tittar vi på Lindö, som ju präglas av mycket villor. Och det ligger vid Bråviken, vackert och fint. Med många stora hus. Ja, här är Moderaterna stora och som har säkert haft över 40% innan, men har fallit till 38% avrundat heltal. Och sossarna ligger lågt men har ändå stigit pyttelite då. Sverigedemokraterna finns också. Skulle vi gå ut på landet, och det är jag lite dålig på att hitta, så skulle vi nog kunna se en höjning på Centern till exempel. Och kanske är du duktigare än jag att hitta någonting som har med landet att göra. Nu hittar jag Kätting här. Det lät lite lantligt och där såg vi att Centern steg, men också SD 30%. Kimsta är ju lite av en bruksort. Där borde sossarna ligga ganska höga och SD. Men landet, landet, landet. Hittar vi något landet? Östra Husby kanske är landet. Jag vet inte om man håller med. Men vi ser att Centern är relativt höga där i alla fall. Likaså SD ser vi här, största partiet faktiskt i Östra Husby. Det finns mer att titta på, men vi återkommer lite till Valmyndighetens hemsida. Den är lite spännande. Titta gärna själv där du bor, hur folk har röstat. Och gör det gärna nu. Okej, jag fortsätter. Och så ska vi se här. Så. Östergötland, vi skickar, beroende på att vår valkrets ser ut som det gör med si och så många invånare då, va? Så blir det balanserat över riket då att vi skickar 16 riksdagspersoner. Och utanför kusten så ligger ju Gotland, och det är Sveriges minsta valkrets. Där skickar man bara 2 personer till riksdagen. Varför skickar man folk från olika landsdelar? Ja, man vill ju göra så i riksdagen att det inte bara fylls på stockholmare, för tänk om hela Sveriges politik skulle styras av
hur det ser ut i Stockholm. Många skulle nog bli väldigt upprörda, utan nu har vi representanter från hela Sverige som samlas i riksdagen. Man bor där tillfälligt, får en bostad i Gamla stan och bor där under arbetsveckan. Sen över helgen så åker man tillbaka till sin valkrets vanligtvis och pratar med sina politiker, kompisar, debatterar med sina politiska motståndare och träffar sina väljare och försäkrar sig om att kanske göra något gott för de väljarna och det uppdrag man har fått ifrån dem då liksom. Och kanske också göra så pass bra ifrån sig att man eventuellt blir omvald om man nu vill det. Men vilka, precis vilka har vi skickat då? Ja, det kan vi kika på. Exakt vilka har vi skickat? Här har vi Sveriges riksdags hemsida. Riksdagen.se. Och vi har ledamöter och partier. Riksdagssalen. Och så kan man titta lite här då. Hur många... Medan vi är på väg att titta exakt på vilka vi har skickat till riksdagen så kan vi bara lite kort titta på hur många blev det då? Av alla de som röstade på sossarna så resulterade det till 100 personer precis faktiskt. Klickar man där kan man se vilka sossar det är som sitter i riksdagen. Oj, ja, det var ju inte så många som dök upp här. Men visst, ja, det var ju dåligt av mig. Ja. Vi kan kika. Men, och 70 moderater i alla fall och 62 sverigedemokrater och så i fallande ordning ända ner till minsta partiet, Miljöpartiet då. Här kan vi välja att titta på partiordning då. Jag sa sossarna då och nu dyker de upp då alla 100 sossar. Och det kan man tycka vad man vill om. Så att bara för allsidighetens skull så kan jag välja ut något från högersidan också. Säg att vi tar liberalerna som låg längst ner på listan. Och så här ser alla liberaler ut stort sett då i riksdagen. Men jag tänkte visa vilka kommer från Östergötland. Vi skickar ju då 16 personer. Östergötlands län. Har man delat upp det i. Och här är de. Och det är en blandning av sossar, sverigedemokrater, liberaler och soss igen. Och Centerpartiet och så vidare. Jag vet inte om du känner igen någon. Jag känner igen Eva Lind som jag har träffat och pratat med flera gånger. Och vi har till och med gjort någon resa tillsammans som har med skola och utbildning att göra. Ja, så ser de ut. Känner du att de är representativa för dig? Det finns lite yngre. Jan Wienerhall här ser väl lite yngre ut. Linda Schnecke, Westerlund, möjligen kanske. Och ja, Rebecca Lemoyne möjligen då, Miljöpartiet där. Och det är lite varierat män och kvinnor som ni ser. Det var våra 16... personer från valkretsen Östergötland. Och vi tittar vidare. Proportionella val betyder att vi i Sverige skickar 30%. Om 30% av svenska folket röstar på sossarna så skickar man så blir det 30% i riksdagen proportionerligt då. Och röstar 20% eller 20% på Moderaterna så blir det 20% Moderater ungefär i riksdagen. Och motsvarande för alla partier. Nu är det ju så att demokrati kan förverkligas på lite olika sätt. Så när vi har ett proportionerligt system så har man i Storbritannien och USA ett annat system. Där man kan till exempel tala om enmansvalkretsar och då gäller det särskilt för Storbritannien. I USA i presidentvalet så har man ju elektorsröster vilket gör att allt blir väldigt komplicerat. Jag tänkte att jag ska bara visa lite kort hur valet i USA såg ut. För där är det ju så att
det presidentval som Trump vann, där fick han faktiskt färre röster än Hillary Clinton. Men ändå vann han. Hur kan det komma sig? Vi kan kika lite kort på det. Och här har vi Wikipedia, litar jag på i det här fallet. Och presidentvalet i USA 2016. Och vi ser valdeltagandet 56% av de deltal är ju inte jättehögt då. Och varför är det så? Ja, det finns förklaringar till det. I Sverige blir man ju nyfiken då, om vi får hoppa tillbaka igen här. Hur stort är valdeltagandet här? Ja, lite snabbt bara för att ta en jämförelse. Val.se. Så kikar vi på valresultat 2018. Och valrepresentation. För det glömde jag nämna. Här har vi valdeltagandet 87% 2018. Det är ju betydligt mer än 55% avrundat deltal. Och ser vi de som ville bli president då, Hillary och Trump. Och partierna är ju republikanerna för Trump och demokraterna för Hillary Clinton. Och hur ser det ut då? Antal röster. 62 miljoner fick Trump och 65 miljoner fick Hillary Clinton. Alltså fler röster. Men hon fick färre elektorsröster och vann färre delstater. Se, 30 där och 20 där. Och så ser vi lite hur det fördelar sig då. Och då är de blå, Hillary Clinton här. Och de röda, Trump. Och ni ser att det dominerar enormt. Så det är en... Då är det ju inte helt och hållet ett proportionellt valsystem, helt klart. Mm. Och det kan ju upplevas som lite orättvist och lite märkligt då. Utifrån svensk perspektiv. Men man kan bygga valsystem olika helt enkelt. Och demokrati olika på det sättet. Okej. Okay. Avslutningsvis. Så finns det lite länkar här att klicka på. Och varför ska jag rösta? Tänkte att du kan lyssna lite på den låten som avslutning. Jag kan bara öppna den. Nu kommer det säkert igång massor med reklam. Så jag trycker på paus så fort det går. Ja. Och titta gärna på I Just Wanna Be Cool. Varför ska man rösta? Så får det bli slutet för idag. Okej. Hej då.